Vålådalen, ett begrepp inom svensk idrott sedan årtionden, liksom dess skapare Gösta Olander. I drygt 40 år verkade han här. Hans liv och gärning i den jämtländska fjällvärlden är idag ett stycke turist- och idrottshistoria. För många var han en vägledare, för skador av fjällentusiaster, men också för idrottens både kända och okända. I backar och på träningsstigar kunde man möta dem, alla som med stor framgång vässade sin olympiska form. Vålådalen blev träningsparadiset för flera generationer svenska idrottsmän och kvinnor. Och Vålådalen väntar nu på flera. Idag är resurserna bättre. Titta på denna flotta sporthall till exempel. Här har nya olympier fått nya hjälpmedel. RF-basen Kalle Fritjofsson klippte invigningsbandet. Och sen fick den nya anläggningen visa vad den duger till. Det var ett imponerande register som spelades upp för den sakkunniga publiken ett veckoslut i september då startskottet gick för en ny era i Vålådalens historia. Bordtennis med Kjell Johansson, en basketmatch mellan Sverige och Finland och mycket, mycket annat fanns på den idrottsliga invigningsmenyn. Ja, ni kan ju se själva vad som filmkameran hittade av händelser och idrottsligt högvilt. Och medan ni gör det så undrar ni kanske vad det här sporthallskalaset har kostat. Får jag då lov att säga att hallen kostar, där den står snyggt inpassad i fjällnaturen, drygt 4 miljoner. Och för finansieringen svarar staten med bidrag och lån, liksom Folksam. Det har länge varit en dröm att få bygga den här hallen, erkände Kalle Fritjofsson vid invigningen. Nu har det skett. Och nu hälsar Stig Roland Bergqvist och hans medarbetare dig välkommen till Vålådalen, det nya Vålådalen, med samma sköna atmosfär som det ursprungliga. Från Jämtlandsfjällen förflyttar vi oss till lugnet före stormen. Ja, jag menar förstås lugnets skidstadion i Falun, där publiken är beredd att med stormande bifall mötas Sven-Åke Lundbäck som segrar i svenska skidspelens 3 mil. Det är en distans som blir Sven-Åkes viktigaste uppgift under det olympiska året 1980. I spurten in mot segern med 49 sekunders marginal före ryssen Simjatov hoppar han nästan ur byxorna av glädje och lycka. Man förstår honom så väl. Den här framgången var hans första under 15 lopp under vintern. På Söderstadion söndagen den 18 mars en bandyfinal med stort B, Baltic mot Broberg. Hälsingarna i gula tröjor var favoriter och de tog ledningen. Efter första halvlek var övertaget 3-1. Saken verkade ju klar. Broberg skulle komma att bärga sin 6:e triumf av 10 finaler i vilket laget medverkat. Men det var en utveckling som bandykometerna från Värmland inte hade kalkylerat med. Efter pausen kom den mest säregna scenväxling. Efter 6 minuter var Baltic i ledning med 4-3. Det hela gick så snabbt att knappast ens publiken hängde med i svängarna, mycket mindre spelarna från Broberg. 4-3 blev 5-3 och när anslagstavlan visade 7-3 hade kvartersgänget från Karlstad på 24 minuter vänt ett hotande nederlag till en solklar SM-triumf. En av dem som spelade en viktig roll för de nya bandymästarna var lagets mest rutinerade spelare Bernt Bempa Eriksson. Med den här finalen där han svarade för 2 mål avslutar han sin karriär på bandyisen som en av de stora lirarna i sportens annaler. Kring den här symbolen samlas varje år sedan 1961 tiotusentals svenska flickor och pojkar. Sumsim har blivit något av en rörelse i rörelsen bland landets simmare. Årets finaler ägde rum i simhallsbadet i Malmö. Dit kom de sista 400 av ett ursprungligt startfält på 25 000 ungdomar. Och bland dem var dessa lagkappsimmerskor på 4x100 fritt med följande hemorter. Malmö, Göteborg, Stockholm, Västerås, Helsingborg, Limhamn och Växjö för att ta dem i banordning. Typiskt för sumsim är den geografiska spridningen. Här är hela landet representerat, i år från Gällivare i norr till Ystad i söder. Och många små stjärnor tändes. Det är också typiskt för den här tävlingen. Ja, sumsim är något verkligt imponerande.
Det tyckte också en trupp amerikaner som för något år sedan var här och studerade tävlingsformen. Idag finns sumsim även i Amerika, uppbyggt efter svenskt mönster. Det är så här det måste börja om det ska bli olympiska medaljer. Titta på Gunnar Larsson, en av 60-talets sumsimmare. Titta på Per Arvidsson. För honom är siktet idag inställt på Moskva 1980 och en olympisk final. Men titta nu på Stockholmspolisens flickor. Du har med Helena Blom, Helena Björkman och Lena Pettersson lagt grunden till en seger i den här lagkappen för 12- och 13-åringar. Nu är det Veronica Lindström som ska fullborda verket, och det gör hon utan att vara hotad. En prispall i sumsim kan om några år ha en olympisk värdighet. Exemplen finns. Men även om det inte blir så, så var riksfinaldagarna i Malmö ett tjusigt uttryck för svensk simnings breda våg av unga talanger. Om du vill lära dig någonting i ämnet isjaktsegling, tala då med Lars Meijer på Dalregementet i Falun. Han kan det mesta så bra att han två gånger har blivit svensk mästare, senast vintern 79 på Mälarens is utanför Västerås. Men han kan inte bara det rent praktiska. Han vet förstås också väldigt mycket om den här sporten. För mig har han berättat att det finns ungefär 300 organiserade isseglare i vårt land. De flesta har byggt sina farkoster själva. Det handlar om en utgift på 4-5 tusen. Internationellt har man VM och EM, men alla nationella mästerskap brukar vara öppna, så även de svenska. Lars Meijer har hållit på i 10 år och under den tiden fått ut cirka 300 aktivitetsdagar. Kruxet är ju förstås åkbara isar. Finns de, ja då är livet för isjaktseglarna fulländat. När det går som fortast handlar det om 100 km i timmen ungefär. En mästerskapsbana är lagd på en linje mot vinden och är mellan 1 och 2 kilometer lång. Den seglas i 3 varv vid 6 tävlingstillfällen, av vilka 5 räknas. Hänger du med? Om inte, ja, vänd dig med förtroende till kapten Meijer. Han är som en uppslagsbok. I Europacupen i fotboll med Malmö FF i final. Där mitt herrskap var en av de stora händelserna under idrottsåret 1979. Det var laddat på läktarna i Münchens Olympiastadion inför matchen mot Nottingham, och miljoner människor följde kampen i tv. På sin väg till stor europeisk fotbollberömmelse hade MFF slagit de franska mästarna från Monaco, besegrat Dynamo Kiev, Wisla Krakow och Austria Wien. Nu stod man öga mot öga mot Englands mest omtalade proffslag. Det såg till en början rätt lovande ut, och en alldeles klar målchans uppenbarar sig för Jan-Olof Kinnvall i första halvlek. Med lite tur hade det gått vägen där. Men turen fanns inte på MFFs sida i den här matchen, varken före eller under. Laget råkade ut för skador. På läktaren satt sådana stöttepelare som Bosse Larsson och Roy Andersson. Efter en kort stund spel måste Staffan Tapper ersättas. Han skadade sig på träning dagen innan. Ju längre matchen pågick, desto klarare framstod engelsmännens överlägsenhet. Den som fick bära det tyngsta lasset, ja, det var Janne Möller i Malmömålet. Som sista utpost stod han i vägen för de anfall som duggade tätare och tätare. I flera tillfällen hängde Nottinghams ledningsmål i luften. Denna envetna press måste till slut resultera. Jo, min sann, i slutet av första halvlek kommer under en av de otaliga attackerna en lyra in från vänster. Det blir ett idealläge för Trevor Francis, och Janne Möller blir överspelad. 1-0 till Nottingham, och med det resultatet tar England Europacupen för 3:e året idag. Svenska fotbollförbundet fyllde 75 under idrottsåret med kungen som hedersgäst i fotbollsstadion. Där fick handikappidrotten en välbehövlig slant utdelad av Tore Brodd, och där hedrades bordtennisspelaren Stellan Bengtsson med RFs och sportjournalisternas Fair Play Trophy av Carl Frithjofsson. Huvudnumret var annars en jubileumslandskamp mot fotbollsjätten England. Om matchen mot Nottingham i München hade stor prestige, så var det tvärtom i den här drabbningen.
Det blev en gemytlig uppvisning i lekfullhet i fotboll när den är som vänligast och därför mest underhållande. Publiken på de soliga läktarna kunde njuta i fulla drag, ibland över en överraskande fin svensk chans, ibland åt de engelska proffsens bländande trollkonster. Där var ju Kevin Keegan, Trevor Francis, Laurie Cunningham. Men där var på nytt Janne Möller, nu som ersättare för Ronny Hellström. Den långa Malmökeepern växte faktiskt ett par nya tum i den här matchen till Åbys stora tillfredsställelse. Med Anders Lindroth som motor i det svenska anfallet tillkom en och annan målchans. Men om sanningen ska fram så var det engelska lagets arbetsinsats mera värd än fullträff. Nu blev det inga mål. Matchen slutade 0-0. Trots detta tyckte 35 000 jubileumsbesökare att de hade upplevt en härlig sommarsöndag i fotbollsstadion i Solna. Björn Borg i Båstads Grand Prix sommaren 1979. På sina ständiga tennisresor jorden runt blev det här den enda mellanlandningen i Sverige under året, i varje fall i tävlingsärenden. Men annars har Björn ställt sin racket till förfogande under bortamatcherna i Davis Cup. Där upphörde vår chans i och med mötet mot Tjeckoslovakien som hade ett jämnare lag. Under det här året har Björn också vunnit Wimbledon för fjärde gången i rad och därmed blivit den mest historiska av alla tennisens berömdheter i historien. Som rankad världsetta har han vunnit det mesta, inklusive franska mästerskapet. På minussidan står egentligen bara en riktig förlust, den mot Roscoe Tanner i semifinalen i US Open. I Båstad hittade Björn mycket enkelt vägen till finalen och där mötte han Balázs Tarosi, Ungerns bästa tennisspelare sedan flera år tillbaka. Första set gick mycket raskt, det vann Björn med 6-1. I andra set bjuder ungraren bättre motstånd, duellerna blir längre, spelet bättre, kampen roligare. Men i avgörande situationer växlar Björn in sin ultraklass och då har Tarosi inte mycket att sätta emot. Till slut vann Björn en ny seger, andra set slutade i siffrorna 7-5. Kamrer vid prisutdelningen var Kurt Wadmark. Skandinavien presenterar The Gothenburg Horse Show. Efter denna nästan cirkusbetonade upptakt krävs kan hända en förklaring. Jo, det handlar alltså om en historisk ryttartävling i Göteborg. Historisk så tillvida att rikets andra stad fick stå som arrangör för den första världskuppfinalen i den här sporten någonsin. Bakom evenemanget stod Klarebergs ridklubb och Volvo som deltagit som sponsor för hela den första världskuppen. Finalen i Skandinavium lockade till sig världens främsta ryttare. 16 från den europeiska kontinenten, 8 från den amerikanska. Det vimlade av kändisar från hästsportens sågspånsvärld. Där var engelsmännen Harvey Smith och David Broome som vunnit lagrar i många tv-galor. Där var västtysken Jocke Mölle, irländaren Eddie Mecken. Holland fanns på plats med sina bästa ryttare, Österrike likaså. Och naturligtvis den amerikanska eliten som alltid finns på prispallen i olympiska spel och stora mästerskap. För publiken i Skandinavium och som stimulans för svensk ridsport var tävlingsdagarna i Göteborg någonting alldeles extra. Och som den jämlika sport hästhoppning är kom striden om den första världskuppen att stå mellan en kvinna och en man. Här är hon, amerikanskan Katie Monahan på The Jones Boy. Hon blev tvåa i finalen. Och här är Hugo Simon, en av Österrikes allra bästa ryttare på Gladstone. Han blev det främsta namnet bland alla stora i detta förnämliga världsmöte.
där ordföranden i Internationella ridsportförbundet var prisutdelare. Från prins Filip hoppar vi nu till Anders Dahlgren, en man som vårdar traditioner. Men vad är nu det här? Titta noga och tänk. Jag så inte. Men om jag säger Gotland då? Ja, då säger du förstås Perk. Ja, visst är det Perk. Detta urgamla gutniska bollspel. Om det nu är så som jag misstänker att du inte kan reglerna för Perk, så är det väl heller ingen anledning att jag ska försöka att lära ut dem eller hur spelet går till. Det är nämligen rätt komplicerat. Istället vill jag rekommendera stångaspelen på Gotland. Då kan du lära dig allt om gotländsk idrott, för stångaspelen är Gotlands olympiska spel. Det andra veckoslutet i juli varje år samlas gotlänningarna på Stangmalmen i Stånga, 5 mil söder om Visby. Varpan är som bekant ett annat av Gotlands hemliga vapen. Den har ett stort antal lidelsefulla anhängare. En är Solveig Lövgren från Roma, mångårig svensk mästarinna individuellt och i partävling tillsammans med Tore Pettersson, Roma. Tala här om millimeterprecision. Det här är Inga Söderlund från Bara IF, en annan av kanonerna. Hon spelar par och det gör hon med maken Harald och tillsammans har de nått väldigt fina framgångar. I den här tävlingen var striden ytterst oviss, men det gick så till slut att makarna Söderlund fick nöja sig med andra platsen efter Solveig och Tord. Nu handlar det om kuddkrig, eller som man säger på Gotland, herre på vågrätt stång. Hur kampen slutar vet jag inte, men du kan ju fråga Bengt Wallin på RF, för han vet det mesta om såna här saker. Han vet till exempel att den amerikanske diskuskastaren Jay Sylvester en gång var världsmästare i stångstörtning med resultatet 8-58. Det satte han 1970. Idag är rekordflaggan framflyttad nästan en hel meter till 9,49. Stången är förresten 4,5 meter lång och väger 26 kilo. I stångaspelens stångstörtning vann den här gången Leif Sundman i Kotrimer, Lidingö. Det är också han som håller världsrekordet för närvarande. 9,49 anses till och med av gotlänningarna själva som ett utomordentligt resultat. Något världsrekord blev det emellertid inte i den här tävlingen. I det här enda giltiga kastet når Leif Sundman 8,55. Men det räckte för att även en fastlandsbo skulle komma upp på segerpall. Det här är Mikael Andersson, Micke kallad. Han är 15 år och går i Adolfsbergsskolans 9:e klass i Örebro. Han är född med sitt grava handikapp. Men Micke är också född med fantasi och med ett väldigt stort intresse för idrott. När jag har sett och vet vad han kan, ja då framstår han för mig som en lika stor idrottsman som Ingemar Stenmark. När Micke föddes menade läkarna att han aldrig skulle kunna lära sig att ens sitta. Men med god hjälp av lärare och föräldrar och med sin härliga lust att pröva på allt har han vänt på alla dystra prognoser. Allt som har med bollar att göra älskar han. Och på något vis personifierar den här killen allt vad man menar med bollsinne. En stor fördel för honom har varit att han under hela sin skoltid har gått i en helt vanlig klass. Han har ständigt prövat på vad andra med lätthet kunnat göra. Och Micke har nästan alltid hittat sin egen fina väg. Under ett par veckor i höst har han pryat på GIH i Örebro. Vintern är jobbigast, tycker Micke.
Då får han verkligen anstränga sig för att hålla kroppen i trim. Men på sommaren är det annat. Då räcker knappt dagarna till. Undan för undan har han erövrat nya sporter, nya möjligheter och nya glädjeämnen. Efter gymnasiet ska han välja yrke. Jag vet vad som ligger bäst till om man säger så. Men det får han avslöja själv. Jag ska försöka bli gymnastiklärare. I denna veckoslutet i februari styrde den alpina sportens vänner stegen mot Åre. World Cup hette karamellen och vad som bjöds där under två dagar var ymnigt snöfall, kylig vinter och en värmande Ingemar Stenmark. Det började med storslalom, en gren som blev Ingemars stora slager under vintern. I första åket tog han en visserligen knapp men dock ledning före Filmer. I det andra, som ni ser här, krävdes en vassare teknik och mera känsla och då blev marginalen genast tydligare. Inför 14 000 beundrare besegrar han i det här åket närmaste man med en dryg sekund och vinner därmed säsongens sjunde storslalom. När vintern var över hade han vunnit alla 10. En nästan otänkbar bedrift. I Åre fanns det också andra skidkonstnärer. I specialslalom hade Ingemar större svårigheter än vanligt om man ser till säsongen i stort. Alla vet idag att det här är hans främsta gren, den som han i varje fall tycker bäst om. Förra året hade han bara en seger och det retade honom. Därför blev det några kol till på brasan i den här tävlingen. Och den här uppvisningen kunde ge bara ett resultat, en solklar seger. På fyra världscuptävlingar i Åre 77 och 79 har alltså Ingemar Stenmark vunnit fyra segrar. Den här gången var han dessutom snabbast i alla åken. Inte kan man väl mer begära. Ingemar Stenmark från Sverige. Som har åkt dryga 35 fotar. Och nu väntar ett olympiskt år. Innan idrottsåret 79 är slut får jag be er om en sak. Håll tummarna. Ingemar Stenmark, Sverige! Sverige är ett fantastiskt idrottsland. Man hör det sägas ibland oftast av utlänningar och kanske är det så. Men nu kan vi bli bättre. Vi kan i varje fall bli fler. Två kan bli tre. Just det, 2 miljoner kan bli 3 miljoner. Det är RFs motto under 80-talet. Hej då!